Nu står jag här med Linda Palmgren som har gjort kärleksträdet här som är bredvid oss. Hej Linda. Hej. Varifrån i landet är du? Från Uppsala. Okay. Du har ett kärlekstema i all din konst. Berätta om varför är det så viktigt för dig? Kärlek betyder mycket för mig. Och konsten. Och allt. Du jobbar i flera olika material har jag sett. Berätta lite om kärleksträdet. Jag har gjort med stor tråd. Och vi har gjort en tema förut. Vad heter det nu? Hjälp mig lite. Utställning? Ja. Var det en utställning med tema? Ja, tema förut. För länge sedan gjorde vi... Det heter något speciellt. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men kärleksträdet här, vad är det? Det är ståltråd, men så är det, vad är det här då? Det är platta. Återvinning. Okay. Och de här löven här, de har en speciell form. Berätta. Ja, det är från hjärtat med tråd. Just det. Allt i hjärtan. Allt i hjärtat, ja. Det värmer mig mycket. Ditt konstverk har fått en hedersplacering på utställningen. Det får stå bredvid presentationen av Judith Scott. Har du hunnit lista ut varför du har fått stå alldeles bredvid Judith Scott? Bra fråga. Ska jag ge dig svaret? Då är det så att i ett av Judith Scotts verk så väver hon in en brödkorg i garn. Och du har också använt en brödkorg som basen för ditt konstverk. Det stämmer precis. Är det din brödkorg eller har du gått och köpt den särskilt för verket? Nej, det är från jobbet. Det är från jobbet? Ja, på konstnära. Okej. Okay. Tack för att vi fick prata med dig Linda.